God dag igen! Vi ska göra en widget. Vi ska göra vår första riktiga widget. Och precis som i alla lägen när man ska göra någonting för första gången så vill vi göra en Hello World widget. Så, vi ska nu skriva väldigt mycket saker för att få ut texten Hello World på sidan. Men det är bra att lära sig. Nej, men alltså, det är på det sättet som ni kommer att göra när ni gör ett tema. Och 95% av de sakerna som vi skriver nu för att få våra tema att funka, de sakerna de kopierar man och lägger någonstans, för de skriver man liksom inte igen. Om ni kommer ihåg de här, vad heter det? De här första raderna man skriver i HTML med HTML namespace och doctype och hej sånt där. Ungefär samma sak här. Man skriver det en gång och sen så har man gjort det liksom. Punkt. Så, vi tar väl och gör en liten widget. Jag gör mig en katalog till att börja med som heter 5 Krille widget hello 2L i Krille. Det var bra att komma ihåg. Så där, Krille widget hello, där vill jag skapa mig min widget. Jag kopierar det namnet, studsar in i katalogen, gör en fil som heter precis samma sak med POP som filändelse. Redigerar den där. Så, jag har gjort en fil nu som jag ska göra min widget i. För att spara lite energi så tar vi och snabbkopierar. Gadunk! Bra programmerat, va? Där har vi våran lilla widget som vi ska jobba med. Vi ska göra en Hello World widget. Och för att göra det så börjar vi med att säga add action. För det är en action hook som vi vill hooka på här. Och den action som vi vill hooka på är widgets init. När den här händelsen inträffar och widgets init, vad vill jag göra då? Jo, jag vill köra en funktion. Och vi kan väl skriva det. Jag vill göra en function. Den funktion som vi ska köra, vi tar och skriver den här uppe så kortar vi ner det hela lite grann. Den funktion som vi ska köra är register widget. Och vad är det för widget som vi vill registrera? Jo, det är den här Krille widget hello. Naturligtvis ska det vara lite sånt här. Vi får ju inte ha som sagt mellanslag i de här grejerna. Krille widget hello ska vara namnet på den här grejen som jag vill köra. Så, den vill vi registrera och så lite semikolon här och var. Så där. Nu ska vi då göra själva widgeten. Och om vi kommer ihåg så ska vi ju ha en klass. Och klassen ska ha ett namn som är det namnet så klart som vi har registrerat. Den här klassen ska extenda någonting. Och det som vi ska extenda är VP widget. Om vi skriver sådär att vi extendar VP-widgeten, då får vi alla funktioner som finns i VP-widget och vi kan helt enkelt använda det som finns i VP-widget och det låter ju som en bra idé. Sen kommer vi till konstruktorn. Den ska vara en public function. Och den här konstruktorn heter underscore underscore construct. Det är det namnet en konstruktor ska ha för att funka. Och det konstruktorn ska göra, om vi kommer ihåg det, det var ju att berätta från vilken pryl som vi vill extenda oss själva. Så vi säger parent colon colon VP widget. Nu har vi den som vi vill extenda ifrån. Det där måste vi ha med. Vad ska vi då göra i den här? Första ordet här är false. Därefter så vill vi skriva ut namnet på widgeten. Vi kan väl ta det här namnet som vi har fast utan understreck. Det blir snyggare för nu är det en textmassa som ska ut på skärm så att säga.
Och sista saker som vi skriver in här är våran description. Och den description, den skriver vi som sådär. Description. Description, det är jättebra stavarätt här. Description skriver ut en liten hello world text i en sidebar. Så där, det får bli våran konstruktor. Nästa viktiga funktion var ju den function som heter widget. Så, function widget, den behöver vi ju ett par saker som indata. Den behöver veta dels, har vi den? Där. Args, det vill säga argumenterna som kom in till den här, den behöver vi veta. Och instance, det vill säga vilken av alla widgets är det som vi vill greja med. Första steget är att köra extract på våra argument för att liksom bena ut alla argument som vi har fått in. Så där, vi tar ut alla argument. Och sen så kommer de här raderna, echo, och det vi vill skriva ut är först before title. Så vi skriver ut det som ska vara före titeln, nej, before widget. Before widget skriver vi ut, och efter before widget så skriver vi ut before title. Sedan, det är det som ska skrivas ut före titeln. Därefter så vill vi lägga på själva titeln. Och den finns ju lagrad under instance och har namnet title. Och efter det där så vill vi lägga på after title. På det sättet så skriver vi ut viss text före titeln, själva titeln och någonting efter titeln. Så där. Då var vi nästan klara med widget-funktionen. Vi ska bara skriva det som ska skrivas ut i widgeten också. Så, vi gör en liten echo. Vi kan ta enkelfnuttar idag, man får byta lite grann, det är trevligt. Vi gör en p-tag. Class är lika med, ska vi ge den för klassnamn? Krille widget hello. Exempelvis får bli klassnamnet på den där. Ska vi avsluta klassen och någonstans här kan vi säga well, hello here. Sådär, någon text som vi skriver ut inne i vår widget bara. Och det enda som återstår nu i den här funktionen i alla fall är att skriva ut det här after widget. Sparar, och vi har nu skrivit två av fyra funktioner som hör till en widget. Vi har skrivit konstruktorn och vi har skrivit widget-funktionen. Nästa grej är funktionen som ser till att hantera det här med att uppdatera widgeten. Så, vi gör oss en ny function. Och den här funktionen ska heta update. Update ska få reda på två saker. Den ska dels få reda på new instance och den ska få reda på old instance. De två sakerna den behöver reda på, och det enda den ska göra är att säga return den här nya instansen. Det är allt som update delen av våran widget behöver att ha reda på. Sista funktionen, den grötigaste av dem allihopa. Function form, och form är ju den som är ansvarig för att rita ut det som ska finnas i själva formuläret så att säga. Den behöver ha reda på vilken instans av widget som vi ska greja med. Och första vi som ska hända där är att vi ska ta reda på våran title. Och för att få reda på våran title
så använder vi den här Escape Attributes-funktionen och tvättar liksom vår data igenom den där. Och det vi ska tvätta är ju det som finns i instance och heter title. Så, nu har vi då tvättat den där inputen. Så nu kommer vi till det som ska skrivas ut i själva formuläret. Och det där är ju HTML, så vi avslutar POP:n där. Då kan vi skriva mycket HTML vi vill där. Och sen startar vi POP igen där. Sen vad det lider ska vi avsluta POP också. Men här i alla fall, där ser jag till att avsluta POP-taggen. Och så kan jag skriva massa HTML. Här kan jag skriva massa HTML. Och sen därefter så startar vi POP igen och kör på. Okej, vad vill vi ha här då? Som sagt är det massa HTML som vi ska skriva. Så jag tar och ändrar min hjälp till att göra HTML-hjälp här. Slipper jag skriva fel så mycket. Jag vill ha en label for någonting. Och vad ska den här labeln vara for? Ja, någonting är någon dubbelfnutter i alla fall. Och slash label så har vi avslutat det. Okej, label for. Och det jag vill ha här är för mitt formulär. Och jag kan ju ta reda på det där på ett bra sätt. Om jag startar POP igen och säger att jag vill echoa ut. Och det jag vill echoa ut är this fil. Och nu vill jag ha reda på get field ID. För vad då? För title. På det sättet så kan jag då ta reda på ett värde för just den här titeln. Och det är ett rätt bra sätt att göra det på, så att säga. Så där har vi ingen mer POP, så vi avslutar POP:en så där. Efter vi har skrivit ut det där så vill vi skriva ut våran title. Och title, den kan vi få reda på genom att fråga POP helt enkelt vad det är för titel på det här. Så det vi frågar är POP om att göra en inputruta. Och det vi vill ha som klass på den här inputrutan är widefat. Det är den normala klassen att ha på det här. Sen så vill jag ha ett ID på det där också. ID:et som jag ska få på den där, det vill jag fråga POP om. Så jag frågar POP genom att i vanlig ordning starta POP. Köra echo. Och det jag vill köra echo på är getFieldIdTitle. Och det där har vi redan skrivit. Så vi tar och kopierar den där tjotta ballongen. Echo. Den ska vi inte ha med. ID är lika med. Som ni märker så är det lätt gjort att snurra bort sig i nuttarna här. Så, vad har vi skrivit? Vi kan ju ta och radbryta lite grann här och var så att vi inte tappar oss fullständigt i alla fall. Kommer säkerligen att tappa oss fullständigt i alla fall, men vi minskar i alla fall risken att göra det. Så, nu har vi våran ID i alla fall. Sen ska vi ha ett name på det här också. Hur får vi tag på name på det här? Ja, varför inte använda samma teknik som vi hade alldeles nyss? Det vill säga, vi frågar POP om vad vi har för name på det. Då är det ju inte getFieldID utan getFieldName. Så vi frågar om vad vi har för titel på den här sidan på det där sättet. Och slutligen så kan vi säga att typen på den här inputrutan är text. Och value på den här inputrutan, ja, det är det som finns lagrat i vår titel sen förut. Så vi säger POP och slutar POP. Och det vi vill skriva ut är echo. Och var vi vill skriva ut våran title. Så, på det här sättet. Och så kan vi ta och avsluta våran label.
Och eftersom vi fick tokig markering på label här så kan det mycket väl vara så att vi har skrivit någonting tokigt någonstans. Tar och skriver en p-tagg för det här också. Förresten så snyggar vi till det lite grann. Sparar, och eftersom vi har HTML-markering i en POP-fil så blev sparningen lite märklig. Sparar om det. Slash label är tvärröd där, så någonstans har jag skrivit fel här. Inputrutan, den ska sluta. Alla inputrutor ska sluta. Den slutar den jättefint till och med en snedstreck avslut. Så där. Det finns en chans på 1000 att det här faktiskt funkar, men nu har vi skrivit hela i alla fall, så jag tycker vi tar och provar och ser om detta funkar. Så, hur provar vi en widget? Vi surfar till vår dashboard. Under appearance, nej förlåt, under plugins och installed plugins ser vi här att vi har en Krille widget hello, och nu ska jag trycka på activate-knappen. Känner mig ganska säker på att det kommer upp lite rött här uppe i alla fall. What? Inget rött. Okej, vi har nu aktiverat pluginet Krille widget hello. För att greja med den här widgeten så går vi in under appearance och widgets. I min sidebar har jag just nu en widget som heter Meta. Men här ser vi att det finns en Krille widget hello. Vi drar in den widgeten. Som ni vet så är ju widgets drag and drop grejer. Vi kan släppa den vad vi vill. Låt oss säga där uppe. Jag har här en utskrift, och den här utskriften är den som kommer ifrån funktionen form. Funktionen form är den som är ansvarig för att rita upp formuläret, och på det sättet så blir formuläret uppritat. Ni känner igen den här title-ordet, input-raden. Jag kan skriva title XYZ utropstecken, spara det där, reloada våran sida, och vi ser att den där har ändrat sig, så då vet jag att det är på rätt ställe så att säga, och grejar med det hela. Låt oss säga att vi skriver in en titel, hello everyone. Vi skriver in det där som titel på våran sida och trycker på save-knappen. Det kom upp som ni såg snabbt här, save, och nu står det saved på rutan där. Om vi går tillbaka till hemsidan så ser vi mycket riktigt att vi har fått en ny widget-grej här. Det här är min widget. Jag kan titta på den här genom att inspektera den och ser att jag har fått där Section ID Krille Hello 3. Det är en widget, och här ser vi även vad jag har gett för namn på den här. Widget Krille Hello. Jag skriver ut H2 klasser lika med widget title, och där kommer texten Hello Everyone ut. Och sen så skriver vi ut Krille Widget Hello. Det är våran p-tagg. Och där skriver vi ut Well hello there, this is fun. Och sen så avslutar vi det hela. Så vi ser att vi skriver ut before title och after title och så vidare på den här. Och vad då som skrivs ut i before title och after title, det är det som vi kan se i vårt tema. Helt enkelt. Och det var en del kodning för att få ut ganska lite som ni märkte. Men se möjligheterna, se att vi kan skriva en widget, och det vi har gjort nu det är bara för att få widgeten på plats. Sen kan vi kopiera den texten och få samma text som vi skrev på den här widgeten på massa andra ställen också. Men så där gör vi en typ av plugin som heter widget, och hoppas att det var lärorikt. Tack för mig, hej då!